Gabriella Ullberg Westin aktuell med Fixaren. Det är den tredje boken i serien om morden i Hudiksvall. Hudiksvall och ond bråd död är förstås en berättelse i sig. En helt annan berättelse är den om Gabriella själv. Och den är allt annat än självskriven. Idag rör vi oss runt praktikaliteterna och reflektionerna kring att göra uppbrott mitt i karriären. Och framförallt göra nya vägval mitt i livet. Och det är allt annat än en walk in the park, även om det sker över en kaffe. Te till dig. Tack. Jag känner ju det sedan tidigare i ett professionellt sammanhang som mitt i karriären som kommunikationsansvarig på ett av Sveriges starkast växande telekombolag. Idag är du utgiven på världens största bokförlag. Ja. Vad tänker du kring uppbrottet runt det? Ja, det var ju såklart en stor omställning. Det var så att jag hade debuterat med min första bok. Jag var mitt uppe i författandet av bok nummer 2 som heter Springpojken. Då skedde det en omställningsprocess på företaget där jag jobbade. Jag blev av med mitt jobb och ställdes då inför det här, ja, vad ska jag ta vägen nu liksom? Vad ska jag göra? Jag har ju familj, 2 små barn och man och hus och sådär. Så man har ju såklart ett visst ansvar där då. Men jag kände att jag kan inte liksom släppa det här med skrivandet och nu har jag den här möjligheten att jag står inför liksom ett helt öppet landskap, en helt vit sida. Vad ska jag liksom göra nu? Och då bestämde jag mig för att jag skulle satsa fullt ut på skrivandet. Och det är klart att det var lite läskigt. Men samtidigt så hade jag väldigt stark tilltro till vad jag hade åstadkommit med de här 2 första böckerna. Jag har jobbat ganska hårt för att publicera själv, eller på ett hybridförlag gav vi ut den första boken. Men i princip var det självpublicering. Vad är hybridförlag? Ett hybridförlag det är ju man kan säga en kombination mellan egenutgivning och ett etablerat förlag. Ja. Så man får viss hjälp med produktionen av boken men sen så får man lösa resten själv. Allt vad det gäller marknadsföring och försäljning. Som i mitt fall så såldes böckerna inte in i någon bokhandelskedja. Så att jag fick ta hand om hela den biten själv då och komma på hur ska jag lösa det här. Ja. Och hur gjorde du det då? Ja, förutom att jag är en rastlös person som vill att saker ska hända ganska snabbt så är jag väldigt envis. Så att jag förstod, för den drömmen jag hade var ju att skriva en bok. Men inte bara att skriva en bok, jag ville att den skulle bli utgiven och jag ville att den skulle bli läst av många. Ja. Och för att bli läst av många så behöver man ju sälja många böcker. Så vad jag gjorde då, det var att jag tog telefonen och ringde och tjatade. Och tjatade och ringde och jagade på rätt personer på de här försäljningskanalerna, bokhandlare, stora matvarubutiker. Jag skaffade mig bra referenser, visade att jag kunde liksom prata för min bok och kunde sälja min bok. Och sen spreds ju ryktet om att den här författaren är väldigt bra på att sälja böcker och blev det intressant att ta in. För att det hände något kul i butiken och det där spred sig så då var jag välkommen till fler och fler butiker så jag åkte runt på en liten turné där och sålde böcker. Okej, så mycket nöta sula, mycket prata med människor, inte bara skriva bok. Det säljer sig inte själv. Alltså. Nej men precis, det gör ju inte det. Och just det här med författarskapet i alla fall, dagens författarskap handlar ju inte bara om att skriva den här boken. Att vara författare är ju liksom en nästan lite sjuk blandning mellan att vara introvert och extrovert. Alltså introvert när du sitter på din kammare och skriver och formulerar dina historier. Men extrovert också för att när du sen hamnar på ett förlag så förväntas du liksom kunna prata för böckerna, ut och möta läsare. Och för mig var det nog den största utmaningen på det här. Att växla mellan det här introverta till det mer extroverta. Men jag har lärt mig otroligt mycket på det. Jag tänker, det är ju, alltså det här med att skriva en bok, det är ju mångas dröm. Ja. Alltså man pratar om det och så vidare. Och det är säkert jättemånga som har sin berättelse någonstans i byrålådan som inte kommer ut. Ja. Så vad var det som gjorde vad hade du som gjorde att det blev så här? Jag tror att jag har ett väldigt starkt driv och jag är en doer. Och just det här att uppfylla en dröm för mig handlar mycket om att ta reda på vad är det för förutsättningar som krävs och hur ska jag liksom hantera de förutsättningarna, hur ska jag ta mig förbi
eventuella hinder som jag stöter på. Och att vara beredd att jobba väldigt, väldigt hårt. För jag skriver ju deckare då. Och deckarbranschen är ju stenhård. Det är en super tuff bransch. Ja. Och jag är kvinna i mellan 40 plus. Och det finns ju väldigt många. Jag skulle vilja säga att den svenska deckarmarknaden är ganska mättad. Ja. Och i en mättad bransch så måste man ju hitta sätt att sticka ut för att nå ut till de man vill nå ut till sin målgrupp. Så för mig så handlade det mycket om att hitta någonting som stack ut från mängden. Så vad jag gjorde när jag debuterade då, det var ju att jag bestämde mig för att hitta mitt unika spår i deckarbranschen. Och det var att jag valde att blanda in ganska explicita sexscener i mina böcker. Och det visade sig vara ett ganska lyckat grepp. För att det har inneburit att jag har fått möjligheten att komma ut i olika sammanhang, olika litteraturfestivaler, deckarfestivaler och just prata om mina böcker för att jag har haft något nytt och intressant att komma med. Så det är inte bara sexet som säljer utan det är det här unika? Ja, men precis. Och det har ju gett mig en chans att jag skriver ju deckare, jag skriver kriminalromaner och det är det jag vill prata om liksom. Och just det här unika då gav mig möjligheten att få komma ut och prata och gav mig en bra USP. Det är väldigt spännande att prata om att stå ut och så vidare. Och sen är det ju också en bransch i förändring. Som många andra när det gäller innehåll, allt från musik och nu litteratur i det här fallet. Så jag tänker framförallt sättet som vi konsumerar böcker idag. Ja. Inte bara genom den traditionella boken utan via andra plattformar som läsplattor och ljudböcker och annat. Vad innebär det för dig som författare? Ja, jag tycker själv att det är väldigt spännande att vara i en bransch i förändring. Det är så jag är skolad genom min karriär i telekombranschen. Då. Så jag ser ganska många paralleller där. Just att man som författare måste vara beredd att tänka att det kanske inte är den här inbundna fysiska boken som kommer vara den jag kommer stå och hålla i på releasefesten. Utan det kanske kommer vara något annat om 5-10 år, jag vet inte. Och just det här att jag tror att människor, man pratar ibland om att bokbranschen är död. Men jag tror att människor kommer vilja ha bra historier. Men det handlar om liksom, vilket format kommer man vilja ha dem i. Kommer det vara kortare format? Kommer det vara mer ljud och e-böcker som gäller? Och jag tror att man som författare i framtiden kommer behöva vara beredd på att man kanske måste ändra lite syn på hur läsarna vill ha det formatet. HarperCollins nu som är, det är ett av världens största bokförlag. Vad har det inneburit för dig utifrån att gå från hybrid till den backupen? Massor naturligtvis. Det har det. Även om jag som utgivning på hybridförlag gjorde att jag själv kunde påverka väldigt mycket. Jag kunde liksom påverka till viss del av bokens utformning och utseende och sådär. Men eftersom jag sen fick hantera resten av med försäljningen och marknadsföringen själv så kunde jag påverka väldigt mycket och göra det som jag ville. Men nu med ett stort förlag så har jag möjligheten att påverka marknadsföringen och försäljningen till viss del. Men de gör ju allt det här professionella liksom med produktionen av boken. Och så har jag ett helt annat stöd när det gäller liksom att bolla historien under hela processen med dem. Just det. Så det är en enorm förändring. Ja. Så är du en del av etablissemanget nu? Är du hemma? Nej, jag är inte hemma. Det kommer krävas ganska många böcker av mig som måste få ganska stor spridning för att jag ska vara hemma. Men just nu så lever jag på mitt författarskap. Det är klart att man hela tiden vill att det ska gå bättre och jag har ju mål som jag ska nå genom att sälja ännu mer, ännu fler böcker och nå ut till läsare i övriga världen. Just nu ges jag ut i 5 länder. Det är ju de nordiska, Sverige, Norge, Danmark, Finland och så Tyskland. Ja. Men jag har större mål än så. Ja. Vilka är de då? Jag skulle vilja sälja i, låt oss säga 10-15 länder. Och att jag får fortsätta skriva den här serien som jag skriver. Och sen har jag även andra historier på lager. Det som slår mig när du säger att jag lever på mitt författarskap och då är det ett genombrott för mig att kunna göra det idag. Ja. Det är helt fantastiskt. Men vad är ett genombrott för dig? Vad betyder det idag?
Det betyder ju såklart jättemycket. Jag är lite dålig på att liksom blicka tillbaka och se men vad har jag åstadkommit egentligen. Men just det här att om man går tillbaka och tänker att ungefär 2-3 promille av alla som skriver ett färdigt bokmanus och skickar in det till ett förlag blir utgivna. Det är ju inte så stor andel. Och sen att bli utgiven, från att bli utgiven, vilket är en ganska stor utmaning, till att kunna leva på det är naturligtvis ett jättestort steg. Ja. Så jag är ju väldigt nöjd med det såklart. Ja. Men jag känner att jag har mer att ge. Jag tänker att det är ju flera, jag kallar dem egenutgivna men på hybridförlag, men det är liksom en marknad för det. Att ta för sig och skriva själv och ge ut och vara duktig på att sälja de bitarna. Vad krävs idag för att kunna hålla det i ordning? Måste man komma till ett större förlag eller kan man hålla en business och vara författare genom att göra det mesta själv? Det tror jag att man kan göra, men det kostar på enormt mycket både vad det gäller ekonomiska resurser och tidsresurser. Liksom. Och det är nog inte alla som har det. Och då kan det verkligen underlätta med ett lite större förlag i ryggen. Det där är väl också beroende på liksom, hur mycket man vill vara med och påverka själv och vilka situationer, liksom, vilken situation man lever i och sådär. Shit vad det blåser! Ja, jag vet, vi hamnar mitt i, då blir man Vad krävs av dig nu för att fortsätta skrivandet på heltid? Det krävs att jag producerar böcker med en ganska hög frekvens. Jag har som mål att komma ut med en bok per år. Och det är ungefär vad jag mäktar med. Dels att skrivprocessen tar ju ganska stor del. Men också den här marknadsföringsbiten tar ju också ganska mycket tid i anspråk. Så att en bok per år känns ganska görbart. Och sen klämma in lite noveller emellanåt också. Är det en press eller mår du bra i den typen av målsättning? Jag mår faktiskt väldigt bra i den typen av målsättning just för att förlåt mig. Det blåser. Ja, det blåser. Nej, men den tidspressen passar mig ganska bra. För att jag mår som allra bäst när jag har mycket att göra och jag har lite grann så här kniven mot strupen. Ja. Och jag är en ganska strukturerad person och bra på att planera tiden och utnyttja den. Jag skriver när jag ska skriva. Det är inte så att jag sitter och väntar på att den här inspirationen eller skrivlusten ska infinna sig, utan jag har insett det att om jag ska hinna och göra det på den tiden jag ska så får jag ta den tiden och sätta mig och producera. Så vad krävs, vi pratar om vad du tänker krävs av dig för att fortsätta skriva, men vad krävs av andra i din närhet och omgivning för att du ska fortsätta då? Naturligtvis så krävs det ju att man har en stöttande omgivning, alltså en familj och i mitt fall min man som stöttar mig enormt mycket i liksom det här författarlivet. Men i gengäld så är det ju i vissa delar av processen så är det ganska fritt också. Så det är lite ge och ta. Ja, men jag förstår. Tålamod. Ja, bra. Tålamod. Har du några råd till andra författare som är på väg fram? Hur man ska tänka och agera utifrån dina lärdomar? Utifrån mina lärdomar så skulle jag ju säga att det är viktigt att hitta någonting eget. Att hitta en möjlighet att sticka ut just för att få uppmärksamhet, få chansen att liksom prata om sitt författarskap och sina historier. Och sen att vara envis och liksom våga tro på den här drömmen. För att det kan låta liksom orealistiskt och kanske lite ouppnåeligt att drömma om att bli författare, men om man verkligen brinner för det, vilket jag tror att man måste känna att man gör, så kan man verkligen nå dit man vill. Om man är beredd att satsa mycket, och det ska man liksom vara medveten om att det tar tid och det krävs mycket jobb. Dedikation, ja. Jag tänkte också där lite grann, vi inledde att prata om att ett uppbrott i karriären och göra ett nytt vägval. Dels är det fantastiskt att du liksom ändå vågade satsa på just det du beskriver nu utifrån ett författarskap, men har du någon erfarenhet hur du kan liksom ge råd hur man ska tänka där när det händer någonting ganska stort i livet som gör att du tvingas ut på en annan bana eller sådär? Hur tänkte du kring det, och finns det någonting några råd kring det? Jag blev ju då lite grann tvungen att tänka nytt i och med att jag blev av med mitt jobb.
Men längst inne i mig så hade jag hade ju liksom redan påbörjat den här författarkarriären och den drömmen. Men jag tror att även om man kanske kan känna sig stressad över situationen, att man inte vet vad man ska göra, att unna sig att ta sig en tid att reflektera över vad det är man vill göra. Så att man verkligen känner det, för jag såg det som en enorm möjlighet. Nu kan jag verkligen göra någonting annat och testa någonting annat som jag kommer ångra mig om jag inte gör. Och det, för mig hade det varit hemskt att se tillbaka längre fram på att men varför gjorde jag inte det här? Varför vågade jag inte satsa på det här? Och det jag tycker är lite spännande med din berättelse också, det är just att det är inte det är liksom inte svart och vitt från där du kommer från där du är idag. Ja, du har en annan produkt att jobba med, men i grund och botten har du ju mer erfarenheter kring marknadsföring och försäljning och hela det tänket in i det här. Absolut. Och det är väl lite så, det är lite så livet är i stort. Jag menar, förr i tiden så blev man lätt vid sin läst. Du hade ett yrke och så var det så det var. Idag tänker jag det är en helt annan bredd på möjligheter också. Ja, och jag tänker också att det är nog inte bara i mitt fall. Jag tänker att i andra fall har man säkert en enorm nytta av det man har gjort tidigare, att ta med sig in i det nya som man vill göra, i den nya situationen man ställs inför. Ja. Så att jag tänker att man ska se det som en möjlighet och liksom dra nytta av sina erfarenheter. Jag tror man kan komma ganska långt. Du, kaffe börjar bli kallt och jag tänker, finns det några människor eller händelser som du skulle vilja lyfta fram som har bidragit till att du åtminstone är där du är idag? Ja, det är naturligtvis väldigt, väldigt många. För det första den här svenska läraren som sa att du borde bli författare, som verkligen liksom fick mig att tänka att men jag kanske kan göra någonting med mina ord. Och sen olika chefer som jag haft under min tidigare karriär som har lyft fram mig och trott på mig och fått mig att känna liksom att jag kan i stunder där jag har tvivlat. Och naturligtvis min man som jag sa tidigare, som lever med den här författaren i författarbubblan emellanåt. Har betytt enormt mycket och utan honom hade jag ju inte liksom kunnat göra det här såklart. Och sen de som i liksom författarbranschen såg mig och trodde på mig efter att jag hade tjatat väldigt mycket när de såg mig. Att de tog in mig och vågade satsa på mig på HarperCollins som skulle etablera sig på den nordiska marknaden då, och plockade in mig som en av dem de ville satsa på. Kaffet är slut, så tack för kaffet.